Tjena, tjena! Idag har jag en sås som jag har tänkt prova typ flera år. Den har aldrig blivit av. En typ normal grej som går att köpa på typ i de flesta mataffärer. Så jag var lite så här småintresserad av att se vad det är för något tok. Tiger sauce. The original. For meats, seafood and poultry. Ska jag stå något roligt här. En hetsyrlig ekfatslagrad chilisås med smaktoner av äpple och hickory. Rökarom. Innehåller röd cayennepeppar, socker, destillerad vinäger, vatten, salt, krossad röd peppar. Stabiliseringsmedel, santangum, chilipeppar, färgämne, massa grejer, konserveringsmedel, hydrolyserat majsprotein, vet inte vad det är, tamarindextrakt, naturlig ansjovisarom, oregano, spiskummin, vitlök, ganska rinnig. Jag ska försöka lämna micken i fred den här gången. Plast bort. Ja. Ganska ren, som sagt. Ingen fjäggplupp. Luktar... typ vinäger. Ganska mycket. Och någonting mer. Lite som lite sött, lite chili sött på det mesta. Hopp, vi provar den. Se vad det är för något tok. Försöka få ut något. Den är jätterinnig. Oj, jag är bara... ganska söt. Den här var ljusår över förväntan. Lite skum chilismak, lite så här ganska vinägrig. Jag känner ingen vitlök. Den här tror jag passat jättemycket. Den är inte stark. Det är bara precis att det blir lite varmt. Ganska söt som sagt. Jag vet inte, jag håller med om att det är någon rök i den heller. Jag provar lite till. Kanske lite så här aningens barbecue-ish. Det är kärnor med. Inte så mycket, men man kan ha dem. Väldigt trevligt, som jag har sagt typ tre gånger. Inga chans det med kärnorna. Klart över förväntan. Den här tror jag passar till... grymt bra till typ kyckling. Tror jag.
ska prova det. Jag har precis gjort klart gryta, kycklinggryta. Ska inviga. Oh. Det var dagens en normal sås som går att få tag på nästan överallt. Jag tror den kostar typ runt 30 spänn, 25-30 kronor. Den här köpte jag på Willys. Bäst före datum är 2022. Så jag har 6 år på mig att dricka upp den här. Eller äta upp den, eller vad man nu gör med såsen. Oh, det var det. Så det blir nästa gång. Någonting ska vi titta på. Hej på er.